Saknad. En poddthriller i 8 avsnitt. SOS 112, vad har inträffat? Det är min dotter. Hon är försvunnen. Ingen vet vad som har hänt den populära influencern Emma Lind. I ett uppmärksammat sista inlägg på Instagram tar 17-åringen farväl av sina följare. Det här är mitt allra sista inlägg. Jag har fått veta så många saker, så farliga saker. Polisen är här. Det här är Gunnar Bolin från polisen. Säg ingenting. Jag skulle vilja att du berättade vad som egentligen hände mellan dig och Emma. Jag sa ju att du gjorde slut med henne. Jag vill inte vara med längre. Det här är för stort. Jag vet inte vad jag ska göra utan dig. Förstår du vad jag säger? Folk kommer dö. Lägg ner vapnet! Backa! Kom inte närmare, jag kommer skjuta om ni kommer närmare. Om ni inte hör någonting inom 24 timmar, då vet ni att jag är borta. Saknad. En poddthriller i 8 avsnitt. Ute nu.